är flyktingar. Från Österrike. Från Wien. Minns du inte, mamma, vad vi är? Det finns inga rum. Jag är inte väntad. Konsekvenserna av att bryta mot lagen kan vara katastrofala för alla. Men i synnerhet för oss judar och i allra högsta grad för judiska flyktingar från Tredje riket. Jag tror inte på Gud. Ritualen har ingen betydelse för mig. Ni talar om tro. Vad vill du ha? Styrka!